Är det någon som är med mig så lyfter jag på luren nu. Hallå? Hej. Hej. Vad heter du? Ann. Ann heter du. Heter du något mer? Adelmark. Adelmark. Ader. Adermark. Mm. Ann Adermark är 9 år. Nej, 11. Du är 11 år och bor? I Maglehem. I Maglehem. Vad såg du, Ann, i nyckelhålet? En fotboll. En fotboll såg du, ja. Det var fotbollsspel. Och, mina herrar! Utan rätt tonart så ville vi alltså sjunga Heja Blåvitt. Vet du, Ann, vad Blåvitt är för något? Nej, det är inte frågan, utan det är nämligen så här att det är ett fotbollslag här i Göteborg. Som, och det kan jag i alla fall lova dig, din pappa och många, många andra farbröder och tanter tyckte var underbart när de vann en fotbollsmatch här i Göteborg. Häromdagen, de vann nämligen med 2-0 mot ett lag som heter Valencia. Och nu vandrar de vidare i Europafotbollen. Spelar du fotboll själv? Nej, jag är lite i skolan. Ja, i skolan lite grann, ja. Tycker du det är skojigt? Ja. Inte så dumt. Finns det någonting du tycker är roligare? Ja. Vadå? Att rida. Att rida? Aj, aj, aj. Rider du ofta? Ja. Det gör du? Nej, du har inte egen häst, nej. Nej, men jag ska få. Ska du få en egen häst? Oj, då ska vi se om vi har några priser här i prisstegen. Ja, det finns bland annat en kamera som du kan fotografera hästen med sen. Men dessförinnan ska du svara själv på lite frågor. Så får vi se hur pass du kan vandra uppåt i stegen. Och vad du ska svara på. Du börjar precis som tanten från Alnön med en musiketta. Och då är frågan så här. Vad heter det flickan i filmen som sjöng den här melodin? Vad heter den flickan? Ida. Det var Ida, ja. Det var sommarsången ur Emil. Det får du 1 poäng för. Nu har du en mössa. Ja, du har hjälm på den när du rider, va? Ja. Ja, det är bra. Men ovanpå hjälmen kan man väl sätta den här mössan i alla fall. Då ska vi se om vi kan plocka ihop en liten tröja till det också, eller ett bokpaket. Musiketta. En musiketta får du till. I vilket tv-program förekommer den här signaturen? I vilket tv-program spelar de den här melodin? God morgon, Sverige. God morgon, Sverige, ja. Innan så var det frukostklubbens signaturmelodi vi hörde. Nu sätter jag en jättefart här. För du har 2 poäng och du har fortfarande en mössa och en tröja. Och nu ska vi se om du kan komma in på bokpaketet. Och det har du chans att göra om du... Nej, åh, tack för det. Teknik 3. En teknik 3 ska du få, och då ska du svara på det här. Om man vill studera små organismer som till exempel bakterier, så måste man titta genom ett särskilt instrument. Vad kallas det instrumentet för? Det är alltså ett särskilt instrument som man tittar. Mikroskop. Ett mikroskop, ja. Har du tittat genom mikroskop i skolan någon gång? Nej. Det har du inte fått göra än. Men hos min kompis. Hos din kompis, ja. Vad tittade ni på då? Vi tittade på små insekter och så. Jaha. Fjärilar. Ja. Små fjärilar tittade ni på. Ja, detta gav dig 3 poäng. Du har nu 5 poäng. Du har vunnit det här fina bokpaketet med Tove Janssons böcker. Det är hon, du vet, som har skrivit Mumintrollet. Och titta du har vunnit Polaroidkameran också. Som du vet, du kan med samma, du sätter din kompis på hästen och så ställer du dig själv 3 meter ifrån. Och så bara knäpper du, och sen inom några sekunder så har du fått fram en jättefin bild. Det är inte dumt, va? Nej.
Tycker du att du vill försöka tävla vidare eller vad säger du? Du har alltså vunnit böcker, tröja och mössa och denna fina kamera. Sen finns det en chans att få en sån här digital klocka och sen finns det lite andra saker där uppe. Ja, jag vill gå vidare. Ann vill gå vidare. Ja. Då snurrar vi lite lagom för dig och så håller vi tummarna för den här. Du är lite harklig du också. Ja. Är du förkyld? Ja. Ja, men då får du en djurfråga här så känns det bra, hoppas jag. För den här frågan låter så här. Vad kallas den metod som används för att märka vilda fåglar så att man känner igen dem om de fångas på nytt eller hittas döda? Man gör alltså någonting med vilda fåglar så att om man sen träffar på dem igen att man ska kunna känna igen dem. Vad kallas det man gör eller den metoden? Man ringmärker. Precis. Det vet du till exempel, man sätter en sån där liten ring runt foten på en fågel. Ja. Man ringmärker du, Ann. Det får du 3 poäng för. Nu har du även en sån här digital klocka. Du har alltså mössa, tröja, bokpaket, en fin kamera och en fin klocka. Ja, du har ju dessutom 2 pennor där och massa brevpapper när du ska skriva till dina kompisar och berätta hur det var att vara ute och rida. Tycker du vi ska ge oss upp och chansa på det här med freestyle och en radio eller ska vi säga att det här var inte så dumt? Jag kanske är nöjd. Jag vill gå vidare. Du vill gå vidare, ja. Du vet, det finns den här chansen också om man svarar fel. Ja. Ja, men den tänker vi inte på nu. Utan nu snurrar vi för Ann som... Du har inte haft en aktuell fråga. Ska vi ta och testa det då och se om vi kan... Här ser du. Så är spelet. -2 poäng. Du är nu alltså tillbaka på 6 poäng. Du har kvar din kamera men du har inte din klocka. Så är spelets regler och nu ska vi hålla tummarna för att du kanske ska få en +3 eller någonting sånt där. Det är du, jag hörde hur du andades. En aktuell 3 fick du. Och då kommer det lite såna här frågor som om du tittar på TV. Eller läsa Aftonbladet eller Expressen så får du veta sånt här, hoppas vi. Ett svenskt malmföretag i Norrbotten har meddelat att man måste avskeda 900 personer. Vad heter det företaget? Det är kanske svårt att veta men det är viktigt att veta det. Om man är svensk, om man är 11 år eller man är 20 år eller man är 60 år. Ett svenskt malmföretag i Norrbotten har meddelat att man måste avskeda 900 personer. Vad heter det företaget? LKAB. LKAB. Det är mycket viktigt att veta. Och du och alla andra ska självklart hoppas att man ska kunna ordna arbete åt människorna i Kiruna och Norrbotten. Det ger dig de kunskaperna, ger dig 9 poäng, Ann. Och nu har du även vunnit alltså klockan och... Den här freestyle-apparaten. Ann, vad säger du? Ja, det var bra. Det är bra, ja. Tycker du att du ska vara ganska nöjd med tröja, mössa, bokpaket, kamera, klocka och en freestyle? Eller ska du satsa och försöka få tag i radion också? Nej, jag stannar där. Du stannar där, Ann. Jag tycker att du är en mycket klok människa. När får du din häst? Om ett par år, eller? Till sommar. Till sommaren? Det lovade mamma och pappa nu, så nu får de hålla det. Vad ska du ha för en häst? En ponny eller en större? Ett russ. Ett russ, ja. Ja, det ska bli roligt att se dig rida fram. Ann, då så säger jag hej till dig. Ja. Tack ska du ha. Du är ganska glad, va? Ja. Jag hälsar till några. Du får hälsa till några, ja. Jag hälsar till mormor och morfar, ja. Farmor och farfar, ja. Min kompis Kristel och Jessica. Kristel och Jessica, jag har inga hästar. Jo, jag hälsar till alla hästarna. Till alla hästarna också, ja. Ja, jag är övertygad att de hörde dig. Tack ska du ha, hej då. Hej då. Hej då. Och ja, hästar har vi inte i studion, men vi har den här figuren Kalle som inte är ut på elefantjakt, men han får en present med ett annat djur.